Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkomna till mitt otroligt trånga garage här. Jag har XC90 står här inne. Skönt att köra in den nu när det är kallt och minusgrader och skit ut. Men jag har faktiskt lite småpyssel jag skulle behöva göra på den. Eller behöva. Jag hittade lite grejer som var trasigt här och där i bilen. Så jag har varit och köpt på Volvo. Då, men ja, jag tänkte, ni får hänga på om ni vill se. Jag ska dona lite i bilen. Lite små plastgrejer som har gått sönder här och där. Och, ja, ni får hänga på om ni vill. Annars kan ni stänga av här. Men ja. Som sagt, det är ju trångt här i garaget med den här bilen. Den är ju inte riktigt lika stor som Subban var. Den fick jag inte ens in här i garaget. Men ja, nu är det som sagt det är trångt. Jag har en sida att röra mig på här. Ja, lite i bak också. Men nej, men vi kilar in i bilen här och så kollar vi vad det är för någonting jag ska göra. Mitt garage är ju, ja, det är trångt. Jag skulle behöva bli av med den här skiten som står här. Den där motorn ska jag också kasta och den där batteriet ska också kastas. Det gjorde jag ju en video på här för. Ja, när jag bytte batteri i sambons bil. Men nej, det var skönt att få bort det när man får lite att röra sig på. Jag har ju som sagt bara den här lilla gången att gå i. Ja, nej, men vi kan väl gå in och titta här som sagt. Vad det är vi ska pyssla lite med. Det var ju så att när jag fick bilen så, eller fick jag inte, jag har köpt den här bilen. Kolla här, de jävla borstarna på glimra. Färgar av sig. Tur är det bara en jävla gummi så går att ta bort. Men i alla fall, ja, jag hittade en gömma här, jag ska öppna, se om jag kan öppna den här utan att se om jag kan stanna här. Så att den inte slår i garagedörren. Gör lite sådär. Så. Ja, här. Vi ska dra för den här. Tänder vi på en lampa här också. Ja, nu har det väldigt ljust och fint. ja. Jo, här. Jag var och tittade i den här lådan. Här har man lagt en massa fina grejer. Gömma med lite smått och gott kan man säga. Ja, jag har ju hittat vart det här. Vart de tillhör alla de här grejerna. Nu får ni väl vara med här. Kolla. Först och främst är det ju där. Dra ner lite ljus. Den här luftstyrningen, luftriktaren, ja, jag vet inte vad det kallas. Men den är ju, den har gjort sitt kan man säga. Så den har jag varit och köpt en ny på Volvo. Den ska ju se ut så här. Det är för tredje sätesraden här. Det är ju två stolar här man kan vika upp. Då får man sju sits. Jo. Och sen här under det här. Här ligger det ännu mer prylar. Lösa grejer. Men vi ska pussla ihop det här. Tänkte jag. Idag. Jag har misshandlat. Men ja, nej, men jag går och hämtar den där prylen så fixar vi den först. Ja, ska vi se här. Den här ska ju bara vara att dra ut, tänker jag. Han satt med ett litet klips där. Och två hakar i botten som han drar i överkant. Det blir svinbra. Och jag faktiskt står det här och tjackar en ny. Det här var inte billiga saker kan jag ju säga. Oj.
säga att den här jävla grejen kostar 620 kronor. Vad gör man inte för att återställa bilen? Är de likadana förresten som har fått den? Ja, där. Så. Och sen ska den där bara poppa in så där. Så, titta. Nu har vi fungerande luftstyrning igen. Eller luftriktare eller vad? Vad står det på kartongen? De kallar det för munstycke. Okej. Och här har ni artikelnummer om ni behöver ha en sån till Janex90. Mm. Det var det. Ska vi gå på nästa roliga sak då? Ja, det var ju de här. Den där och den där. Tyckte jag satt ihop. Ja. Vi är ju faktiskt på rätt ställe. Vi ska ju sitta där. Så jag har faktiskt köpt en sån också. Den var inte riktigt lika dyr som den där andra. Ja, en av mina godispåse. Plastdetaljer som jag köpte. Jag har något som kan likna den där kanske. Den här. Här har vi artikelnummer för den, om ni behöver ha en sån. Fick jag rätt här nu? Eller rätt vinkel på? Ja. Made in Polen. Viva la Polen. Jag kommer ihåg jag sa det när jag bytte... vad var det jag gjorde? Bytte generatorn på rottan, tror jag det var. Det är någonting som har gått sönder på den här. Och där har de slitit sönder. Därför den har blivit trasig förmodligen. Där är också trasigt. Det ska liksom sitta något klips där som är helt avslitet. Det saknas helt. Mm. Där. Ja, det här är väl ingen raket. Horsman eller så där kanske ska vara tråkigt det här. Det är helt jätteslitet alltså. När man går man och köper en bil för nästan en mille och så skiter man i och alltså jag vet inte, jag tycker det är förfärligt. Alltså har man så jävla mycket pengar så att man bara nej, det gör ingenting om vi sliter sönder grejerna. Ja, det var för att köpa en bagagesmatta lagt in här. Men nu ska vi se, den här ska vi bara trycka dit. Så. Ja, då är det. Nu vill man ju nästan gå och köpa de där två också. Nya. Och så slutar det inte med det. För då måste man springa och köpa de här också. Nya. Ja, det blir dyrt. Ja, jag har i alla fall dragit mitt strå till stacken och lagat den där. Så då har vi två grejer vi har fixat. Nu kan jag kasta i soporna. Åt sidan så länge. Jaha, vad ska vi ta med? Sen hittade jag det här. Det är ju något handtag. Och det tror jag faktiskt också. Vet du. Jag tror att den här hör till den också. Faktiskt. Nu ska jag visa vart det är. Ja, ni gissar ju rätt. Det är ju faktiskt här saknas det ett handtag. Nu måste jag freebasa lite med kameran. Ska ni få se på andra sidan. Här. Jag öppnar upp. Det ska ju faktiskt sitta någonting här. Och det här handtaget ska ju sitta in där. Det ska ju vara som ett handtag till den här luckan. Så måste jag... nu får jag upp den. Vänta. Den ska ju in där. Och sen ska ju den där luckan, den här ska sitta på insidan. Sitta sådär och sen klickas i det. Men det saknas någonting. Det ska vara en pigg här. Eller någonting. För någonting ska ju gå in i hålet där. Och låsa. Det roliga är att jag har tittat på de nya XC90-bilarna. Då är inte den här ledad längre. De har stelopererat det. Så det är bara ett handtag sådär. Så det lyfter upp. Så det finns ingenting som låser den här luckan på
nya X90. Lite intressant. Eller, intressant var det inte. Men vi tar och meckar ihop det här. Ska vi se, då har jag ju min lilla goodiebag här. Skit, behöver vi köra med kameralampan. Ja. Ställer jag där så länge så öppnar upp det här. Den här var inte riktigt lika dyr. Nej just det, den där plastgrejen vi bytte innan, den kostade 120 kronor. Den här gick på 180 tror jag. Nu ska vi se, hur ska det här vara? Det är som en byggsats där. Så ska det inte vara. Så här där, ja. Eller? Seriöst, så har en plast uppe på som skydd. Häftigt. Ja, nu ska vi se om vi får ihop det här. Se om vi kan. Bara för att jag ska filma det så vänder jag på luckan och lägger den så här. Så att ni också ser vad jag håller på med. Så. Då är alltså det här handtaget ska vi in här. Vi ser lite close-up. Så. Så. Sen ser vi den här piggen. Jaha, den ska nog i först. Stoppar i den så. Sen ser vi den här. Nej, så kan man inte gå. Den här måste i här först. Nice. Nej. Fan, det är någon som driver med mig. Nej. Vad fan blir det? Jag trodde det där skulle gå och vika över den, men det gick inte. Där. Så. Now we're talking. Tror det där funkar. Sen så stoppar vi upp den här. In med den där. Hör det? In med den, som hon brukar säga. Där. Nej, jag saknar. Det saknas en fjäder. Det måste vara en fjäder här också. Ja, det saknas en fjäder. Jag skulle kunna dra den där och sen... Skitsamma. Vi får sätta ihop det. Jag får köpa en sån där fjäder. Jag sätter på den här luckan i alla fall så länge. Där så kan den ju funka och dras ut i alla fall. Jag vänder på den här igen. Där. Ja, nu ska jag ha en fjäder som där fjädrar ut igen. Den får jag beställa. Ska jag låta plasten sitta kvar? Nej. Jag tror det här handtaget kostade 180 kronor. Eller låskistan. Vad stod att det hette? Det stod bara handtag. Om någon vill köpa till sin bil. Sådär, då har vi bytt en, två grejer. Nej men du, kolla här. Hitta en fjäder låg här. Den kommer ur påsen. Låg den i påsen. Oj, kolla här. Ligger två fjäder. Jaha, nu kanske vi har allting. De där var så små, de missar jag. Ligger det mer grejer här i påsen? Nej. Ja, nu vänder vi på den här luckan igen då. Nu ska vi operera. Då tar vi en liten skrumme.
Vart ska fjädrarna sitta? Eller var de till det här verket? De såg så jäkla långa ut så det var. Får luska lite på det här. Var fasen ska de fjädrarna sitta? Det måste ju vara någonting som fjädrar ut den här i alla fall. De är för långa för att sitta bakom så där helt omöjligt. Och de kan ju inte sitta tillsammans med den här i hålet här heller. Fan nu, någon som driver mig. Kan de sitta emot här? Nej, kan de inte heller. Ja. Ska de sitta i den här? Nej. Det är bara jag som är. Fan på det saknas någonting mer. Om man tittar på den här gamla då ser man en spår efter en fjäder någonstans på den här. Jag ska undersöka lite. Här, nu var inte det här lösningen. Men jag googlade på artikelnumret och fick upp här att så här ska satsen se ut då. Och då fick mig någonting att... dra ur den här pinnen då. Den här pinnen går ju att dra ur också. Och då, i och med att jag tog bort den då, så såg jag, det är ju faktiskt, ser ni, det är ju två. Nu ska jag ta en fjäder. Det är ju faktiskt två kanaler här för fjädrar. Jag ska sitta in där så. Ja. Ja. Nu ska vi sätta ihop det igen. Jag undrar om de... Jag sätter tillbaka det som det var. Så här, så. Och så där. Så. Vart är det väldigt fjong på den där. Men det gör ingenting. Nu ska jag försöka få i det här. Flytta alla grejer. Fjongen där är såklart. Där. Ska vi se. Sen kommer locket. Fantastiskt. Nu vänder jag bara. Vilken tur att vi löste det där. Jag hade ju inte kunnat gjort det här ute. Svinbra. Just det, när jag ändå var här under. Jag hittade det här locket. Någon med XC90, ser ni att det här tillhör en Volvo av något slag? Jag ser, det finns inga artikelnummer, ingenting. Det står bara ABS. Plast, ABS. Ser ut som att det ska vara något lock till någonting. Jag trodde det var till laddluckan där fram, men det finns det passar, jag fattar inte. Så om någon känner igen det här, om det är något till annat, påfyllnad för hus, jag vet inte vad det kan vara. Det ser ut som att det är någonting som ska sitta. I och med att det är så här piggar, att den ska liksom pressas ner i något hål. Så gärna tips om någon vet vad det är för något.
Så fick jag med här också. Svarta julhattar. Nya. I påse. Här ser ni. Här har vi bra grejer. Här har min kompressor. Jag har bogserlina. Jag har min, vad heter det? Min booster här. Jag vet fan alltså. Jag har lite smått och gott här med sig. Utifrån man skulle behöva bli lite search and rescue sådär. Ut med vägen. Något som spänner. Lite dåligt med utrymme under det här. Men annars är det bra. Så. Ska vi gå på nästa grej? Den är inne i bilen. Eller ja, det här är också inne i bilen. Och den här sista grejen. Den fick jag faktiskt leta en bra stund in där. Jag misstänkte att det ska löpa ett bälte igenom här i alla fall. Så jag började ju kika runt här. Ja, nu ska jag inte hålla på. Vad hemligt, den ska gå rakt på sak. Den ska sitta här. På något sätt så ska den sitta. Ja, ni ska få se lite närmare. Jo, här. Den ska ju gå i så här. Så. Sen ska den sitta fast här i. Så där ska den sitta. Sen ska den löpa igenom så där. Men då tyckte hon på Volvo att nej, men det ska vara en kåpa över där också som skyddar den där. Eller vänta, satte jag den fel? Nej, det kan jag inte ha gjort. Eller jo, kanske jag gjorde. Kan den sitta så? Nej, så kan den inte. Helt omöjligt. Den satt rätt som den gjorde. Då sa hon att det ska sitta en kåpa över där. Och det är den här. Jag vet inte om den är så. Jag ska plocka ur den. Det är den där. Men det är ju den som sitter. Alltså. Den här behöver. Den här är ju. Den här kan jag lämna tillbaka. Den behöver inte ha. Som sagt. Den här behöver jag inte ha. Kåpa står. Det är den som sitter. Så att jag tror bara att den här nya ska bara stoppas i. Däremot så måste man lossa på den här. Den måste skruvas upp den här. Ska hämta verktyg. Flytta på kameran. Ni kan väl stå där nu. Så syns jag. Är det tork 25 här? Ja, det var det fan. Så vi kan lägga undan det här. Bältet lite snyggt. Så. Nummer om ni vill se. Vad heter det där då? Bandstyrning kan man det för. Den här kommer ni så uppifrån så. Vad kort han är på den sidan. Vi kollar på min gamla. Den är av då. Ja. Ja. Här ska jag i alla fall sitta så. Och här ska jag gilla så först. Så
sen ska den här i här. Så. Nämen. Det går bra för mitt lag. Där. Lägg undan bältet där. Så att det ligger iväg. Så vi drar dit skruvarna där. Alltså det är... Man undrar ju. Låter folk bara grejerna gå sönder, gå sönder, gå sönder, gå sönder. Och så gör man ingenting åt det liksom. Och smidigt hade det varit att bara liksom... Taga en grej. Vart efter det går sönder. Och så bara så lagar man och så... Sätter dit en ny, alltså, fattar ni? Istället för att man ska låta det gå så här långt. Så att hålla bil. Jag kanske kan skruva där, kan jag? Ja, det kan jag. Ja, ah, men det är tur det finns fixa med Stefan som fixar grejer som går sönder. Det här är ju bara en grej som den skyddar ju, ska man säga, det här från bältet att det ska nötas. Det är väl ett nötskydd skulle jag vilja kalla det för, bandstyrning. Där, men det var ju där klart då. Vad skönt. Det vart ju svinbra det där, kan jag lämna tillbaka en, få tillbaka några hundra, för det var vad den kostade den där prylen. Sista grejen tänkte jag kosta på lite. Han är inte den här. Men den här har jag faktiskt köpt den här kabeln på Facebook Marketplace. Det är ju en laddkabel för hybrider. Kolla upp priset. Den här kabeln kostar 4 500 kronor. Och hon sålde den för 900 spänn. Den liksom ligger en ny förpackning här. Så det var ju ett Menekes. En bra grej. Men vi ska faktiskt, jag har köpt en bagagensmatta. Jag tycker den här, det är den här bilen värd. Ursäkta, det är så jävla trångt i mitt garage. Jag tänkte... Jag har köpt en Volvo originalmatta. Om någon är sugen på den här mattan här så ska ni få ett artikelnummer. Ja, vi får pausa och zooma in där. Kallar de det för bagagesmatta. Det är en sån här modulär matta. Det prastar lite. Jo, det är en sån här modulär matta så, som är anpassad för om man har 7 säten som jag har. Vi får öppna upp den. Jag fattar inte, varför har man inte liksom bara köpt en sån här matta och lagt in det här i bilen? Nej, men vi har sönder lite grejer istället, det gör vi, det är bra. Jag köpte bil för 1 000 000 här, vi har sönder, vi kastar in virke och kastar in cyklar. Och... Så, som sagt, den är modulär, den är 3 bitar. Den är lite gummerad här också känner jag. Så glider inte så lätt på den. Nu ska vi se, nu är det här en byggsats. Undrar hur den ska vara. Ja, jag vet att den där biten, den ska ju ligga längst ner här i alla fall. Så. Så nu tänker jag att den ska ligga där. Nej, jag misstänkte fel. Nu misstänker jag att den här ska ligga där. Det är som spår här, jag vet inte riktigt. Där, klicka fast. Och sen sista biten. Den, det är ju som en ändkant där. Och sen, här. Det är smidig. Smidig matta måste jag säga.
Det är samma sak med den där. Den ska ligga över där. Och sen... Ja, hade jag inte haft så jäkla trångt här inne, då hade vi fått en bättre kameravinkel, det kan jag säga. Men... It is what it is. Sådär. Vad snyggt. Jag kan ta basa lite med kameran. Nu ser han ju väldigt grå ut bara för jag har så jävla mycket ljus på. Men... Det var snygg. Det blir ett snyggt skydd där. Volvo. Den är verkligen inte hal. Den är jätte... Det blir friktion. Och sen när man vill... Var var den då? Om man vill slå upp satsraden här igen då... Lyfter man bara isär mattan så. Så drar man hit den i bitar. Man vill fälla upp då. Jag tror det var gjort så att man kan... Du ska kunna lägga den under. Sådär. Ja, typ. Och så kan man fälla upp stolarna. Ja... Det var det. Vi ser om jag kan få tillbaka. Inte lätt att göra med en hand. Jaha, verkligen jättesträff. Huset. Jaha. Jag hade en grej till förresten. Och det är faktiskt så här att den här bilen är Polestar optimerad. Och det står liksom ingenstans. Och det saknar ju märket här bak. Så jag var in till Volvo och sen plockade ut en sån här byggorder eller vad det heter på bilen. Så jag har fått upp all utrustning som är i bilen här. Och som är tillval från fabrik här och alltihopa. Och sist på den här listan, det är liksom två sidor med bara grejer. Den är fullsmetad den här bilen. Längst ner här så står det övrigt. Polestar effektoptimerad. Så den är alltså där ifrån fabrik. Och då har man alltså inte satt på det här märket. Men det har jag råd i bot på. Jag har beställt ett märke. Så vi ska ta och sätta på ett Polestar Engineered. Det är precis vad den är. Så det får jag sätta på en annan gång. Jag gjorde det på min fas 2 jag hade. Sporten. Så nu ska sätter vi på det här märket. Sen är vi väl klara, tror jag, med den här videon. Tar lite bromsrengöring. Ta bort det här fett här på. Märket ska sitta. Jaha. Jag satt till med skydd på framsidan. Nu är det bara hårt. Nu ska vi se. Nu står kameran i vägen. Nu ska vi se om det här går bra ändå.
vet att det är många som... Fan, emblem ska man inte ha. Jag tycker det är häftigt att ha emblem. Alla tycker olika. Jag ser att de inte satt de andra. De sitter inte riktigt rakt. Bra sugen där. Ja. It is what it is. Man brukar säga i branschen. Ja, men vad snyggt. Fick vi på postamärket. Nu ser jag den här fyllplyten som har satt den här. Är designmärket, jag vet. Ja. Jag kanske inte heller var så jävla rak. Men... Nej, det blir bra det där. Ja, jag vet att det är många som har skrivit och tjatat om den här genomgången. Jag har inte... Ja, jag vet, det har tajmat så jäkla dåligt med. Med jobb, väder och ledighet har liksom inte... Det har liksom inte gått igenom för att jag ska... Eller gått, det har liksom inte matchat för att jag ska kunna ta liksom en timme eller en och en halv och gå igenom alltihopa. Och sen... Ja, jag vill ju gärna göra utomhus för som sagt här i garaget är trångt. Jag kommer inte ens runt bilen här inne. Men nej, men det kommer lite. Ska jag göra. Jag tror förresten det är så jäkla mycket grejer i den här bilen så att jag skulle inte kunna göra det på en video. Så jag funderar på att göra lite små videos liksom och visa vad grej liksom, gå in lite mer ingående på det här. Jag vill liksom visa det här med autoparkering och grejer. Ska jag göra det i genomgångsvideon och gå åt den liksom en halvtimme bara för att visa det. Så att fundera på liksom att klippa upp det. Göra liksom en sån där visste du att eller vad, ja, vad säger man? Ja, typ. Ja, så här, många som inte ens läser en bruksanvisning. Det är säkert massor med grejer som folk inte vet om. Men det hade varit skoj att göra lite sådär. Just det här med att åka och tanka. Och, ja, sen är det många som vill ha lite tester på hur långt kommer man på en laddning. Och sådär. Så att, ja, det är sådana grejer som jag skulle vilja gå igenom då i samma video. Men det går inte, det blir för långt. Så jag funderar på att dela upp det, om det är okej okay med er. Ja, nej men nu vi fick i alla fall lite gjort här nu. Nu har vi fixat bälte och det där och ja, härligt. Jaha, nej men nu vi tar rundar av här nu i alla fall. Jag vill i alla fall passa på att tacka er alla nya kanalmedlemmar. Jag vet inte varför det har kommit så många på sistone men det är någon video om att titta när jag pratar om det. Det betyder jättemycket om ni vill bli kanalmedlem. Men om ni har 9 kronor över i månaden eller en 50-lapp eller vad ni nu har så det hjälper ju till att göra videos. Det gör det. Det kostar ju väldigt mycket. Det gör det. Men det är en dyr hobby. Men så är det. I alla fall bli kanalmedlem om ni ja, tycker att jag är bra. Eller vad säger man? Kanalen är bra kanske man säger. Så hjälper det till lite grann. Men nu tänker jag inte stå och prata med. Nu vill jag gå in och vara med min familj. Ha det bra nu allihopa. Vi ses i nästa video. Hej då så länge.